Kronprinsessan Victoria besökte idag Ronneby för en vandring genom stan och Brunnsparken. Och första stoppet var på Hulta förskola. Vem ska ni få träffa idag? Kronprinsessan. Ska det bli spännande? Ja. Tänker ni fråga henne någonting? Ja. Vad då för någonting? Vi ska fråga henne ifall hon vill ha en teckning som vi har tickit tummar på. Och så kom det stora ögonblicket när tavlan överlämnades. Tack så mycket. Vilket bra minne. Ja, tur att det torkat, är du? Nej, det är oss. Ja, det är från er, ja. Vad tyckte kronprinsessan om tavlan hon fick? Väldigt fint minne. Och barnen skulle nog helst vilja ta den själv, såg det ut som. Tack ska du ha. Hur känns det att vara Blekinge? Toppen. Ja, mer hann vi inte fråga om innan det var dags för kronprinsessan att bege sig till Stortorget. Så fortsatte vandringen ner till Brunnsparken där det bland annat dracks brunn. Och intresset för kronprinsessans besök bland allmänheten var stort. Nej, det känns kul att hon kommer till en vanlig ort och i lilla Blekinge och hon går runt i alla landskap, tycker jag är jättekul. Och att hon visar på saker man kan göra som inte kostar så mycket pengar. Ja, vi är här för att träffa kronprinsessan och se henne i verkligheten. Det händer ju inte så ofta.